Hej och välkomna till hem till mig. Malin Havefjäll heter jag och jag tänkte göra en liten sammanfattning över året här idag, ikväll. Och kanske också sjunga en liten julsång på samma sätt som jag gjorde förra året. Vi har under 2021 samlat in ungefär 154 000 kronor i Rocket Animal Rescue. Och det mesta av de här pengarna har alltså gått till Canine Friends i Rumänien. Och det som vi hjälper till största delen där med när vi skickar pengar, det är att hjälpa dem att kastrera djur. Och en liten summering där, att i Rumänien har vi under året kastrerat 94 hundar och 473 katter. Lite av de här pengarna som vi också har samlat in har vi också då skickat till den veterinären som vi samarbetar med i Tunisien. Och hon har under året kastrerat runt ett 30-tal katter. Så det gör skillnad, det vi gör. Vi hade ju en liten julsång förra året och tänkte avsluta med en julsång nu också. Ni får jättegärna sjunga med om ni vill det. Så hoppas jag att vi kan fortsätta och göra insamlingar även nästa år och att det kan gå kanske ännu bättre. Jag tycker jag är jätteglad över alla de pengarna som ni har skänkt under året. Tack så jättemycket för det. Nästa år så hoppas jag att vi kan göra ännu mer för djuren. Så en liten avslutande julsång och jag tänkte sjunga jul, jul, strålande jul, så häng med på den om ni vill. Kronor med gnistrande ljus, glimmande bågar i alla Guds hus. Psalm som är sjungen från tid till tid, eviga längtan till ljus och fri. Och god fortsättning och gott nytt år önskar jag er alla och så ses vi igen och hoppas att vi kan få in ännu mer pengar till djuren nästa år. Tack och hej!